Nej, jag hade varit... Du kan ju fortsätta säga det. Jag vill inte vara den, jag vill inte vara den manliga versionen av. Jag tycker hans design tycker jag bra. Det här ser ut som en kille som bara... Har vi läxor idag? Jag är ju läraren. Fast hon ser också ut som en faktiskt ganska... Det är kragen. Det är kragen. Yeah! Give me the high five. I got my hand win. Oh, I got it. Girls locker room, please press that like button. It helps us out a lot. Only take 5 minutes of your time. 3 hours of your day. Nothing at all. Here we go. Ooh, all pink, baby. You forgot your shoes. Man, stop. There we go. Oh. That's how I do things. Uh-oh. Now I'm level 9. Oh! Ooh, that's that Matrix shit! Alright, I miss you. Ooh, what's that big handle? Stop. Ah! Oh! Oh, jäklar! Kills at up, 115, up baby. Up tilt. That was actually down tilt up air. Oh. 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 Ooh, the combo. Oh, so you just... Okay. How does this? Oh, okay. Nej, du satte fast mig. Häftapparat. Nej. Okej. Okay. Ja! Vad är det näst? Ja. No. That's not how we do it. Or is it? Oh. We don't know. Oh, wow. What is this? Cloud? Känns som att de pressar gränserna lite grann med hur den här karaktären ser ut, eller vad säger du? Pressa gränsen på mitt blixtlo! En gång till. En gång till. En gång till. Give me that. Hade vi fått den där på video. Mm. På video. Mm. Robin ville ha en high five till. Jag trodde vi var klara. Wait, is that DLC nu? Ja. Ja. Gary! Gary! Gary, let me choose the stage now. They will they know our names? I have no idea. No. Oh! I took you by the zips up. No. Nej! Varför? Fan, jag och Moa körde faktiskt online. Och då mötte vi en Link som, alltså du vet, enda han gjorde var det här. Så här hela tiden. Man bara, i helvete, svärdet i stenen. Oh. Okay. Nice. Har du tre st- What? Ser du som att det är något konst? Nej! Nej! Man, you like that forward. I don't know, I think you can do shit with it. Yeah, I feel like it. Oj, titta vad jag flög. Sluta!
Det är inte kul faktiskt. Är Corin tung eller inte? No comment. Ooh, you got me in that. That low. Kan du inte göra det? Hur gör man? Visa. Lägg dem, lägg läpparna mot honom. Spänn dem sådär, så bara. Blås utav helvete. Welcome to the show where we do noises and you try to figure out. Om jag skulle spela skulle jag vara... Jag tror jag skulle vara... Är du kungen just nu? Någon typ av... Han skulle ju vara... Han säger king, han bara... Du är samma! Oh, I'm digging the green. I'm a big coming. Ah, jag var going bra för dig, Shibre. Bra. Bra. Det går för långt med bra. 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 Bra, my worst of bra. Det tog pick. Oh, you mega. Stop killing my men. No. Hey. Oh, sacred combos. Oh, this is the best up tilt in the game. Va? Är det? Nej, jag har ingen aning. Aha. Du brukar ha koll på sånt där. Jag brukar ha koll. That was my plan. Oh no! He back. Oh jävlar! 89%! Oh, you just picked me up like a goddamn orphan. Men vad i helvete, det var ju inte som jag ville. Oh. He just sat down like, well, I'm done. Stop, I gotta get these green men. Stop, don't shoot at me. Alltså du vet väl att det var någon som vann en turnering med Olimar. Han är ju fan bäst rankad i spelet nu. A-tier. Ohoho! Did you see that? Please get me instant replay on that crisp jump over the thing and put in epic music. I wanna see that. I want to Oh no! I couldn't roll. Oh, you taking mad L's, boy. I don't care. Meek Mill. I don't care. Oh, that hurt. No. What? I should have released it earlier. Oh. Fan, Olle. Jag gillar den här, jag gillar Olle, så mors lilla. Olle. Kolla på han. We got a sense of that. We cannot have that in. Jag klipper på. Ingen får veta vad jag sa. Please write a comment if you think you know. No, but keep it children friendly. We have minor I like viewers. Green suit. I like space suit. I like green. Ska du vara Olle Marien? Ja, han är rolig. Fan, det är hela rolig den där lilla. Det var som att en äkta pappa skulle kunna säga liksom såhär bara jag ska vara Olimar. Han är rolig, han ser rolig ut den där lilla. Kolla näsan. Ser ut som en fan. Jag vill inte säga vad det Kolla ser. På dessa små, här är ni barn. Hej smurf. Det är ju jag och så är det ni, mina barn. Vi slår sitt lag här. Och så tar du Greninja och bara det här är en cool karaktär. Jag gillar pappan och sonen spelar en jätte han bara jättefrändig och sonen bara jag ska visa dig. Och så sen när pappan förlorar han bara när pappan förlorar varje gång pappan blir KO så skriker han ut sig typ så han bara KO mig. Han bara nej don't do shit Mikael du adopterar
Han bara... Han blir så arg. Att sanningen kommer fram. Eller typ såhär... Din bror var planerad, inte du! Oh, fan. Ja, men precis. Don't you know what I am? Don't you know what I am? I'm a fucking... ninja, that's why I disappeared. Oh, you stomp on me. I'm a frog, so I can jump a lot. Oh, what was that? This is not really my day. Vad gör de lilla där? Dad mode, engage! Stop, you too fast for this little fucking idiot character. What you trying to do with that shit? Get out of here, you ain't gonna do no count on me. Don't you kill my mercenaries. I can still make it, baby. Oh shit, where am I going? Oh, okay. Stop, you jumping around a lot. Stop, I wanna get back on stage. Stop! Stop with these grapples! Please, thank you. Let me get back on stage. I'ma grab you. I thought you said enough. Saigo da stoku. Oh, you trying to do that on me? That's what you get. Vad hände? Vad hände? I'm not gonna say it again. Jag sa det nästan. Vad roligt, han ser ut som en liten morot. Morot? Älskling, kom och kolla. Kolla, det är en morot med ögon. Oh! Nej, men nu blev han en annan! Alf! Alf! Alf är Olle! Han är den här håriga trollet, kom ihåg han Alf! Ja, håriga, okej. Okay. Damn, I'm gonna play this little guy again, I like him. But now I'm gonna go spacesuit. Uh-oh. They equal in height, you know what that means? Pick on someone your own size. That means FD. Oh. Jag inser nu att jag tog en karaktär som är typ min main mot någon som du precis testar. Liksom som att jag måste bekräfta mig. Om jag skulle förlora. Jag gillar för övrigt, kan du köra en lös smash och smasha iväg mig? Jag gillar hur Pikminsen, de fattar inte riktigt varför. Men de bara, okej, we're going over here now. Oh shit. Verkligen. Okej, okay, I guess we're going over here guys. Okay, just what is pulling us? Can I make it? Can you stop? Oj, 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 oj. Oh, edgeguarding. Edgeguarding mitt i banan. Fan, han flyger inte i första handen här. Oj. Do the dance, do the little dance. Oh! Uff. Yeah. Oh, what the hell! Det var ganska bestämt backthrow. Ja, men jag visste vad jag ville. Åh, oh, hit that bomb. Oj. Hit that man. Fan, gräver du guld i USA? Får en massa ögon. Lägg av, låt mig vara. Hörru, du kommer hit. Look at that little purple ass ghost. Det där är ju läskigt! You don't have dead space! Dead space? I don't know. More like... More like amnesia or something really scary. Amnesia, that's what my granddad has. That ain't no game. That ain't no joke, though. Ooh, but this edgeguarding... Amnesia. Han är inte bara senil, utan han har amnesia. I don't even wanna know what that is. Pneumonia. Oh, that was the perfect kill setup. But you weren't ready for these. I weren't ready for your minions. Banana. Have you seen the movie? No. But I have seen the merchandise every day at work. Or did I just... No. Pop that yellow ass up. Det där är ju perfekta kombon! Kasta på dem! Kolla Djurgårdsledet!
Djurgårdsled. Oj! Jag trodde det var jag som dödade dig. Djurgården! Nu fattar jag. Det är ju ett lag. Det är ett lag. Oh. Oh, did you see that quickscope? Yeah, I saw it. You got the... Oh. Toon Link! The winner is Toon Link! Got some good special stuff. Got some good stuff. Toon Link! No, we'll go some more. We'll go outside. We'll go outside. Toon Link, you know. Peach? That was good. That was really good. I actually saw Peach. Let's compare. Wait. Peach. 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 There you go. Nay. Hell no.